Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och jag tänkte göra en ny haul idag, denna torsdag. Och jag gick bara till 4 butiker för att nu är det så himla varmt så att man blir jättetrött av den här värmen. Så att, jag är ändå nöjd. Jag gick till följande. Akademibokhandeln, där hälsade jag på för jag känner de som jobbar där. Normal, där var jag, handlade jag mest saker. Det brukar oftast bli så eftersom det är billigt där. Och sen så gick jag till Lekia. Normal känner jag också personal så jag passar ju på att prata med dem samtidigt också då. Sen gick jag till Lekia också. Där känner jag också personalen. Så jag passar alltid på att prata med dem där oavsett om man ska handla eller inte. Men där handlade också lite saker. Och sen gick jag till, även till Lager 157. Där handlade jag en grej. Jag handlar ju inte kläder så här superofta eftersom jag har ju en hel del kläder. Så att jag handlar bara kläder om en saga gång sådär. När det är någonting jag behöver. Så det var de 4 butikerna jag gick till. Nu kommer inte att gå någon speciell ordning, så ni vet. Men vi kan väl börja med... Jo, jag gick till Willys också. För att jag köpte en grej också. Vi kan börja med det jag köpte på Willys då. Det är inte någon så här jätteintressant, men... Jag köpte en extra sån här fårsköljning då. För jag behöver använda det varje morgon, enligt min tandläkare. Och då brukar jag använda märket Flux. Men jag brukar använda juniorversionen. För att jag tycker inte om de här andra Flux som är för vuxna. De smakerna är alldeles för starka. Så att jag är känslig för sinnesintryck. På grund av att jag har autism och så. Så det är därför jag måste köpa en speciell sort. Så då köper jag den här. Och det finns 2 olika såna här Junior Flux munsköljning. Det finns då dels den här. Med hallonsmak. Sen finns det en annan som finns på apotek. Som är med jordgubbssmak. Så att, men båda de funkar bra för mig. Och den här kostar 65 tror jag. Men ganska dyra de här. Så att, men som sagt. Jag behöver det. Så att det är inte så mycket man kan göra åt det då. Och som sagt. På Lager 157. Då, där köpte jag ett till linne. För de har billiga... kläder och även skor och även lite så här saker till hemmet också, typ som filtar. Beror lite på vilken säsong man kommer dit såklart. Nu är det inte säsong för filtar, men på hösten till exempel brukar de sälja det. Så det är sånt där linne som jag har på mig. Så storlek XL behöver jag. Och ibland så behöver jag till och med större än det. Men XL är det största de har tror jag. Så att, och just den här modellen av linne kostar 30 kronor. Och sen så påsen kostar då 3 kronor. För att inte, jag är alltid rädd när jag, eller rädd om grejerna om jag köper några klädesplagg och sådär. För att det inte ska bli smutsigt och så. Sen så, nu kommer jag som sagt bara ta sporadiskt här saker som jag har köpt. Resten ligger i min normalpåse här. Så... På Lekia så köpte jag 2 saker bara tror jag. Ja. Då köpte jag en sån här Mystery Upmau, Mystery Mew Meows figur. Serie, ja det står ju Lidl då, men det är såklart samma som serie då. Serie 4 då. Så, och den kostade, den var rätt dyr, den kostade 120 tror jag det var. Har kostat lite mindre för att alltså, priserna höjs hela tiden just nu på grund av inflation bland annat. Sen köpte jag en sån här initinis, det är så här squishable blandning av en gosedjur och squishy. Serie 2. Mystery Blind Bag då. Och det, båda de här kommer jag unboxa i en framtida unboxing-video längre fram. Den här kostar 50 kronor. Nu kommer jag till de sakerna som jag köpte på normal. Och där köper jag nästan alltid mycket grejer. Det beror lite på hur mycket pengar jag har att röra mig med då. Förstås då. Dels köpte jag en ny dagkräm då.
För jag har bara lite kvar av den som jag har just nu. Så att bara så att vara redo liksom för att byta ut den när den har tagit slut sen. Och då köper jag Garnier. Och det här är då den som är för torr och känslig hy. Min hy är lite känslig men mest torr. Så att det är den då jag ska köpa när det gäller det märket. De har ju en för varje hudtyp i stort sett liksom. En för de som har torr hy, en för de som typ har oljehy. Jag tror det i alla fall. Ja, i alla fall. Och den här kostar 46 kronor. Då ligger det i en sån här burk då. Så köpte jag en hel del godis för det är billigare att köpa godis på normalen än vad det är att köpa på till exempel matbutiker och så här. Så därför köper jag en hel del där då inför helgen. Dels köper jag då det här Fazer Tutti Frutti för de är nämligen gelatinfria. Så att det kliar lite. Och med tanke på att jag är vegetarian så jag kan inte äta godis som har gelatin i. Eftersom det kommer från djur. Då finns det lite olika att välja på. Men jag köper oftast den här. 40-40 och då är det fem, nej det är fyra olika smaker här i. Det är citron, päron, tuttifrutti då och jordgubb och hallon tror jag. Så. En sån påse, en sån kostar 12 kronor så det är mycket billigare än vad det kostar till exempel på en matbutik. Så. Och sen köpte jag det här veganska godismärket Katjes. Nu hittade jag inte så jättemånga av deras olika sorter då. Men jag hittade i alla fall de här salta fiskarna som jag köpt en gång tidigare eller två gånger tidigare. Jag kommer inte ihåg. Köpte jag två sådana påsar. Två sådana. Det kostar 13 kronor styck. Nästan samma pris som det på de här. Skiljer bara en krona. En sen köpte jag även de här kända mallekogodisfiskarna. De har inte heller gelatin i sig. De kan jag äta. Och här kostar också 12 precis som den här då. Den här kostar också 12 kronor. Sen köpte jag en annan sorts figur från samma märke som den här då. Fast det här är liksom en annan sorts Afmao kattfigur. Än andra. Den första jag visar Mystery, det är en sån här mer typ så här vinyl eller typ akrylfigur. Medan den här är en squishy-figur. Men det är samma märke liksom. Och de här finns både på normal och leka. Och de är billigare på normal som ni säkert förstår. Så därför köpte jag en på normal och inte på leka. Då. På normal kostar en sån här Mystery Squishy-figur 97 kronor. Det är fortfarande dyk, men på leka kostar en sån här typ 120 eller 130, så det är klart att det skiljer faktiskt en del där. Så hittar ni liksom roliga saker som finns på fler ställen, jag har säkert sagt det här förut, men om ni hittar liksom likadana saker i flera olika butiker, försök att jämföra priserna och köp gärna då där det är billigast liksom. Och det är bara mest för att man ska inte behöva betala liksom för mycket för en och samma produkt liksom. Så att säga. Det är därför jag säger så. Det är mest för att ja, försöka bara hjälpa er liksom så att ni inte betalar mer i onödan så att säga. Sen köpte jag en sån här kylväska för jag tänkte för att jag köper glass eller åka på utflykt med mamma eller någonting eller så och behöver ha någonting mer med kallt så fall och kallt så kan det vara bra att ha en sån. Det var ett jättebra pris. Den kostar 35 kronor på normal. Jag kan tänka mig att de är rätt dyra på andra ställen. Nu har jag inte jättebra koll på vilka fler butiker som säljer det. Men jag kan tänka mig att det är åtminstone två eller tre andra butiker förutom normal som faktiskt säljer sådana. Men då är de antagligen dyrare. Och sen till sist köpte jag fyra energidryck för att man blir så himla trött om den här värmen så jag behöver liksom en liten extra kick. Så att säga, energikick. Men jag brukar inte dricka energidryck kanske exakt varje dag utan jag gör det ibland bara när jag behöver lite extra. Och då finns det som sagt tre smaker då. Men jag köpte två av samma och sen, vi har då jordgubb och hallon. Den ser ut så här. Rödrosa typ. Sen har vi passionsfrukt. Den ser ut så här. Den är gul och lila burk. Och sen har vi då ananas då som är blå med ananas på det.
Men min favoritsmak i det här märket, det är i Pro-Brands då, som är märket då, är den här då, jordgubb och hallon. Det är min favoritsmak av de här. Det finns bara tre smaker i den här, men i alla fall. Så, och de kostar 10 kronor då plus 1 krona pant då. Det är ju pant på väldigt mycket såna här drycker i burkar och flaskor, vilket är ju ändå bra. Så då måste man lägga till det också när man betalar, så att säga. Så ja, det var det jag köpte den här gången. Jag är väldigt nöjd. Jag hade lite extra pengar också som jag fick tidigare i veckan. Så att då kunde jag köpa pyttelite mer saker än jag brukar göra på min vanliga shoppingrunda på torsdagar. Så tyckte ni om den här haulen så tryck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd, tvätta händerna noga och ofta. Eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att tvätta händerna. Det tycker jag är fortfarande rätt viktigt att man bryr sig om det. Det handlar om respekt och välbemötande. Anser jag. Och följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag har blivit lite mer aktiv på TikTok, men jag är inte där liksom varje dag eller så, utan jag är där när jag har möjlighet helt enkelt. Men håll utkik efter nya videor där. Och på Instagram är jag aktiv på varje dag och här på YouTube är jag aktiv varje vecka som vanligt. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!